Hej, vad jag har? Jag vet inte, vi kollar! Sätt er i ert fordon! Oj, vad mystiskt! Vi gör det. Okej då! Kom nu! Let's rock! Okej. What the fuck? De åkte tillbaka i tiden. Vad fan är det? Jag vet inte, vi måste kolla ut det. Okej, jag tycker att det verkar gammalt. Definitivt gammalt. Jävligt gammalt. Ett par lappar! Okej, kid, du har rätt. Vi läser dem. Ni är nu i 1975! Ett uppdrag är att leda om två personer som passerar snart! Det var enda chans att komma hem, tydligen. Vi måste göra det. Mystiskt! Jag gillar inte det här! Inte jag heller grabben, men vi måste göra det. Så är det. Vilken fast chatt du har, Martin. Där är han! Fan, de ser ut som bögar! Jag tycker vi tar dem. Det var den där chansen att komma hem. Jag hotar en bögar faktiskt! Så det gör inte mig någonting! Vi tar dem! Bög mig! Tidspolisen. Oj, vi drar! Kom igen, fort, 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 fort! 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 Bilen, det var fort, fort! Kom igen nu, för fan! Vi teleporterar oss. Okej, XY. Vi tar dem. Likidera dem. I helvete eller? Nej, just det. Gå igen bara. Okej, avrätta dem, kollega. Nu! Kom igen! Jag tror vi klarar oss! Vad hände? Jag fattar inte skit om det här! Ett uppdrag av skit! Skumt!